Oh, big fish. Yes, big perch, big, really nice big. Stor jävel. Nej, det här är perch, det är grisbot. Oh, shit! Jävlar! Åh, oh, fy fan! Ja! Oh, vilken jävla borre! Åh! Oh. Oh, shit! Was the first and best? Oh, jävlar! Oh, shit! Fan! Skojar du? Helvete, vilken borre!